Hej och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal. Och det här är episod 2 av Pokémon White Version. Och nu ska vi slå Hugg för första i våran första strid i Nova regionen. Så vi börjar med en träffning. Det var skiteffektivt. Ja, tydligen. Jaha. Då var ni ett trislag. Ja, level up! Och i nästa level, ja då vet man ju, alla ni som har kört spelen, att i level 7 lär sig ja, Snivy, Wine Whip och Tepig, Ember. Oshawott är väl Water Gun. Nu blir det här en jättesnabb video. Nej, det blir det inte. Oh, ja. Vi har pokéball. Nu ska vi gå ut och fånga en lilla tapp efter ett tag. När det är ett bra ställe. Ja, där man kan hitta en lilla tapp. Men... Vänta, varför sticker inte dem? De borde väl sticka. Eller hur? Men... vi har båda spelarna nu. Och... alltså... det var så... himla enkelt att få båda spelen. För att... det var enkelt. Det är enkelt att göra enkelt. Det är enkelt att göra enkelt. Och det kommer nog inte låta er läsa. För att ja, vi är inte så himla bra på engelska. Så om ni hör oss prata svengelska är det inte så himla konstigt. Som
You're a idiot. Idiot. Svenska är en blandning mellan Swedish and English. Men du får en även svengelska om du svänger medan du säger medan du pratar engelska. Eller när du svänger, eller när du... Nej, jag kommer inte på någonting. Men... Ja, den här perlinen ska vi sjunga. Och det är inget tack, utan det är bara The Trainer Bianca som fångar en sket purloin på första spelet vi fick. Så nu fångar vi också en purloin och den fick vi inte ur inventoriet. Hur ska vi utveckla den? Nej, vi kastar bort den mot en täppig. Eller vi väntar på att någon ska ge oss täppig för den. Aken, den som inte tittar sig men hittar skärmen, det är lite lätt. Vi tränar så... Ja. Petrat vill vi väl ha. Fast den där var tjej och level 2, så den där är så bra. Fast vi attackerar den så vi kan gå upp i level och lära oss Ember. Ja! Lärd Ember. Du glömde där uppe. Okej. Han ser på oss så där och då tar han reda på att vi har en täppig. Ja! Konstig. Han är läskig. Vänta, vad vill du din? Video. Ja. Kan vi göra något? Nej, va? Purloin. Det är väl fyra. Då ska se här. Sådär ja. Nu fick han bönbullar. Så du vill inget. Bönbullare. Bönbullare. Jaha, så vi ska bara följa efter den. Är det tänkt så? Ja, men shit. Jaha. Vi vill att vi ska sticka dit igen. Jaha.
god. Första gymmet är Klön i Stötterstaden. Och det Klären. Normalt typ gymledare. Sen kommer Roxy, Berg, Elisa och Clay, Skyla. Är det? Mm. Egen och Marvel. Marlon. Ja. Ni fattar grejen. Det funkar inte. Det funkar inte. Det funkar inte. Plus, vi vill ju träna.